Nu är hon instängd. På sommaren så kliar sig hästar väldigt mycket eftersom de alltid blir uppätna av knott. Då har jag dagens tips. Bara kolla så att inte Emma är här igen. Emma bara skäller på mig hela tiden. Emma! Ingen som svarar. Då fortsätter vi. Jo, då gör man så här. Man kan skruva fast ett antal borstar. Nu får jag sätta mig på huk för det här är till halvmåne. Och sen den bästa uppfinningen som är riktigt bra att klia sig på, det är faktiskt... Det måste vara en björk. En dörrmatta. Riktigt. Bultas fast. Med ordentliga bult. Uppskattas mycket av härskapet faktiskt. Även en gammal piassavakvast. Och sen, ja Emma är inte här va? Nej. Har någon sett min svarta mössa? Kan vi inte gå med den här heller? Va?